Liljehovet. Det är ont att hota en kung, även om han nu är ens bror. Han ska dö! Greve Johan av Östfrisland. Så länge sedan. Men du får inte tro att jag glömt. Johan, ni ska kalla mig Cecilia, grevinna av Arboga. Nej, sluta nu Magnus. Det är bara inbildning. Jag ska inte gå och titta efter. Det ska jag inte göra. Men sluta! Kan ni inte bara lämna mig i fred? Era satans inbildningar! Hertig Magnus. Det är det allting handlar om. Makten. Om makt. Vem tror hon att hon är? Vem tror jag att jag är?